Let's get this show on the road. Fan, nu dricker du min bil också, vad fan! Men skit i det, så lever du längre! Jävla idiot! Vad fan är det med honom? Jag har fan vuxit upp med honom. Han är lugn! Vadå lugn och lugn? Jag har ju stora grejer på gången, sa jag det. Jag skulle lira med Bajen och picka poäng alltså. Han är lugn, sa jag!
Vadå lugn och lugn? Det är ju stora grejer på gång, vi sa ju det. Jag skulle lira med Bajen och picka poäng alltså. Han är lugn, sa jag.